Hur känner du dig naken på film? På film? Nej, men alltså, det är bara att gilla läget då. Nej, jag tycker det är jobbigt. Jag tycker man får ju sån här kroppsnoja. Men det är så jobbigt grej också när man gör det. För det är ju liksom... Det är två skådespelare som en näck... Eller det kan vara fler också. Beroende på vilken film man spelar. Men så står ju ett gäng påklädda människor med allt det här. Va? Och, hur många som helst. Ja, och blir du inte... Blir du, alltså får du feeling, då blir det fel nästan. Mm. Och får du inte feeling blir också, alltså det är så otroligt tunn iskorpa. Ja. Jag har inte filmat så mycket, men jag gjorde en film som heter Ormesväng på Helleberget. Sen var det då en väldigt svår scen som jag skulle göra, där jag skulle inte bli våldtagen av Stellan Skarsgård, men jag skulle spela att jag skulle ha sex med honom fast jag inte ville. Han skulle ligga helt naken så här, och vända på mig. Åh, vad jobbigt. Och då sa han så här, du är ju en ung och söt flicka så att det kan ju hända att jag... Oj! Ja, att det händer något där nere. Så att du är medveten om det liksom. Och jag bara... Och jag bara satt så här, jag kommer inte klara. Och tänk om jag kommer känna den emot mig. Hemskt! Du kan hämta dig såna här binder. Och satte på mig så här stora, så här, tjocka trosor. Och så hade jag alla de här binderna i. Så det bara... Och då visste jag att även om jag kommer emot honom... Så kommer du inte känna honom. Så känner inte jag honom. Och du är väldigt svullen. Vadderad. Det var hemskt. Nej, men, du vet inte om det hände någonting där. Och liksom. Nej, jag tittar ju. Vi vill inte höra. Nej. Och jag menar, det blev väldigt bra scen. För jag var ju förskräckt på riktigt liksom. Hörrni, jag tänkte att vi ska skåla för varandra och för en härlig middag. Jag är så himla glad att ni har kommit hit. Skål för mig. Skål. Skål. Vårt bifall. Jag är supernöjd och glad. Jag känner mig upprymd och lycklig faktiskt. Här är lite present. Det är en goodiebag. Lite present. Kändes ju som att båda bjöd på sig själva väldigt mycket. Och det kändes som att de tyckte om varandra. Jag skulle inte förvåna om de åker härifrån i samma taxi. Limousin, förlåt. Mm. Jag kan säga så här, vi är så himla nöjda. Det är en ynnest att få träffa alla de här härliga människorna som vi får göra och ha de här otroligt trevliga middagarna och bara äta massa god mat. Ja, här har vi det. Tack mycket för en jätteunderbar kväll och det var helt idylliskt och vilken middag. Wow. You blew me away. Och tack för all hjälp idag. Du har varit helt grym, måste jag säga. Har jag? Ja, men faktiskt. Ja. Tack mycket för den här underbara kvällen. Och hälsa nu Bina imorgon när du går dit i din rymddräkt och säger god morgon. Det är som Instagram.